Sätter du värde på din bil, då är du välkommen till POB Bilvårdscenter. Med specialprodukter, kunnig personal och vårt beprövade bilvårdsprogram skyddar vi din bil mot olika typer av slitage, både invändigt och utvändigt. Vi är störst i Sverige på D-Tech. Kontakta oss på 046 14 50 55 eller via www.pbbilvard.se. Öka din bils livslängd hos oss på POB Bilvårdscenter.